Välkommen att bekanta dig med hållbara energilösningar och solenergi. I denna presentation går vi igenom den utrustning som hör till ett solelsystem. Huvuddelen består förstås av solpanelerna och inverteraren eller av ett laddningsreglage i icke-nätanslutna system. Sedan har man kablarna och fastsättningssystemen och olika program för att följa produktionen. Dessa är systemets huvudbeståndsdelar. Den viktigaste delen är solpanelen i ett PV-system, det vill säga en grupp solceller kopplade i serie eller parallellt. De vanligaste panelerna är poly- och monokristallina paneler. Och först har vi en cell och cellen bildas en modul och flera moduler utgör ett system. Genom att öka modulernas storlek kan man bestämma hur stor effekt systemet producerar. Alltså är konstruktionen mycket enkel. Den har vanligtvis en aluminiumram som underlättar fastsättningen och stärker konstruktionen. Därtill är den laminerad, vilket skyddar cellen mot omgivningen. Den skyddar alltså mot slitage och annat motsvarande. Normalt är cellens storlek cirka 15 x 15 cm. Och när man har 250 watts paneler är storleken på dem 1 meter gånger 1,6 meter, lite beroende på tillverkare. Idag varierar panelens effekt mellan 200 och 350 watt och systemets storlek kan även bestämmas utifrån detta. Det vill säga, ju större effekt panelerna har, desto färre behövs för att uppnå en viss effektnivå. På panelens baksida finns typskylten. Och här till vänster på bilden visas en 210 watts polykristallinpanel och till höger en panel som bygger på CIGs tunnfilmsteknik och vars nominella effekt är 330 watt. Av uppgifterna på dessa typskyltar är effekten den viktigaste då man vill veta hur mycket energi panelen kan producera. Och man talar vanligtvis om en toppwatt, det vill säga det är panelens nominella effekt som berättar hur mycket panelen producerar. Och det är då i standard testförhållanden. Och i sådana förhållanden är strålningseffekten 1000 watt per kvadratmeter, temperaturen var 25 grader luft, massakoefficienten 1,5. En panel kan producera mera än den nominella effekten. Till exempel på vintern i Finland då panelen träffas av solens strålning. Och det finns mycket snö som reflekterar den här strålningen till panelen, så är det möjligt att produktionen överstiger den här nominella effekten. Då, dessutom man ger strömspänning och kortslutningsström och tomgångsspänning, det vill säga panelens spänning då ingen last är ansluten. Dessutom kan det anges annan information, som till höger det anges i Pascal hur mycket mekanisk belastning panelen tål, samt de viktigaste dimensionerna och vikten. Man kan också göra upp en IV-kurva över en panel, det vill säga en strömspänningskurva som ofta kallas för karaktäristika. Den anger MPP-punkten. Den här punkten är punkten för maximal effekt som inverterarna och reglagen strävar efter att uppnå. Den teknik som används för detta kallas maximum powerpoint tracking. MPP-punkten är kurvans viktigaste punkt, det vill säga punkten för maximal effekt. Med andra ord anger den det värden för ström och spänning med vilka uppnår största möjliga utgångseffekt under rådande driftförhållanden. Dessa värden påverkas avsevärt av strålningen. Med andra ord sjunker dessa kurvor när strålningen minskar. När det gäller system till vilka man anslutit batterier behövs det utrustning för att styra batteriets laddning och urladdning och förhindra överladdning och djup urladdning. Dessutom kan man tänka att med bättre modeller kan man styra till exempel olika laster. Det här handlar alltså om laddningsreglering. Först tittar vi på PWM-reglaget, det vill säga pulse width modulation, och sedan på MPPT-reglaget, det vill säga maximum powerpoint tracking. PWM-reglagens goda sidor är att det är mycket förmånliga grundläggande reglage och tekniken har sedan länge varit i bruk så det är tillförlitliga och långlivade. Den största utmaningen är deras låga verkningsgrad som bara är 50-60%, vilket förstås betyder att det slösar en ganska stor mängd energi, vilket inte är önskvärt när man vill producera så mycket energi som möjligt för eget bruk.
I detta avseende uppnår MP PT-reglage trots deras anskaffningskostnader är större än PWM-reglagens, en laddningseffekt som är cirka 30-40% högre än PWM-reglagen. Och verkningsgraden är också på en bra nivå. Verkningsgraden hos nya modeller ligger kring 98%, det vill säga man har lyckats minimera svinnet nästan helt. Detta system ser till att energi alltid produceras med största möjliga effekt. Om man jämför driften på IV-kurvan mellan dessa två laddningsreglage i en situation där en 75 watt solpanel matar in ström i ett 12 volt batterisystem så klarar inte PWM-reglaget av att utnyttja hela kapaciteten. Av effekten från en 25 watts panel utnyttjar PWM-reglaget bara 53 watt. På motsvarande sätt tar MPPT-reglaget ut en spänning på cirka 17 volt ur panelen och den är i drift vid maximipunkten och utnyttjar hela 75 watt. För att få panelerna kopplade till varandra, till exempel i serie, behöver man kablar samt olika slags anslutningar till kablarna så att de här panelerna kan kopplas till en inverterare och den här inverteraren till elcentralen. Panelerna i sig har cirka 1,5 meter långa plus- och minuskablar, det vill säga panelen kopplas helt enkelt till varandra genom att koppla ihop han- och honkopplingarna. Beroende på antalet paneler gör man tillräckligt många kopplingar. Det finns flera olika kopplingsalternativ på grund av att det finns flera tillverkare. De vanligaste kopplingarna är snabbkopplingar som man klickar ihop när de kopplas till varandra. Och de här snabbkopplingarna bildar en vattentät koppling som är ytterst viktigt med tanke på systemets funktion. Dessutom är man tvungen att dra ett kablage från taket eller monteringsstället i inverteraren. Och det här byggs av separata kablar som gärna får vara UV- och väderskyddade så att det bättre tål belastningar från miljön så länge som möjligt och de säkerställer produktionen i olika förhållanden. Kablagets area är vanligtvis 4-6 kvadratmillimeter. Om man i stort granskar den allmänna beskrivningen av kopplingar till exempel i ett traditionellt system för villa ska först sopanelsfälten eller fältet vara kopplat till invertern, invertern till elcentralen och elcentralen till det riksomfattande elnätet. I princip är de viktigaste anordningarna som man skaffat i ett system för villa panelerna, invertern, panelernas fastsättningssystem och kablaget mellan panelerna, invertern och elcentralen. Alltså om vi ännu tittar lite noggrannare på kopplingarna på systemnivå så har vi först solpanelerna och panelerna de är kopplade i serie med hjälp av ledningar. Från panelerna går alltså kablage mellan panelgruppen och invertern. Mellan invertern och elcentralen finns en frånskiljare på AC-sidan med vilken man kan koppla bort systemet från nätet och frånskiljaren den är obligatorisk. I elcentralen finns sedan säkringar för solenergisystemet och själva elcentralen är förstås ansluten till elnätet. Det här var en kort översikt av komponenterna i solensystem och deras funktion i systemet. Och i följande avsnitt tittar vi närmare på olika typer av system, deras sammansättning och hur riktningen och skuggningen påverkar produktionen.